Kühe kaufen. Wenn ich kann, ich kann. Ja, aber ich kann mir nicht wissen. Ich kann Black Ops 4 von mir machen. Wenn ich mich das Spiel nicht an, dann kann ich mich nicht wissen. Ich fliege mich mit. Why? Why not? Stänga ner en wallbanger där. Den här mappen var ganska cool. Den här, vet du hur gigantisk den här är? Jag är på en sida av en helt ny del av hela mappen. Fan vad rädd jag blev, jag hörde en lilla zombies. GG. Spring då! Varför springer den inte? Alltså jag kan inte springa ett hela piss nu! Oj. UAV. Nu vet jag inte ens vart de spanar. Fett trevligt. Det är Kidda. Oj, han kommer. Åh, du vad dålig du var. Du var mig inte bömannen. Nu kommer jag komma bakom dig för att du står och campar som hela bot. Jo. Jag kommer typ dö nu för att jag inte får springa när jag är tur. Jag hade lika gärna kunnat gjort det dock. Jag får inte springa alltså whatsoever. Det är, alltså, det är helt överkört nu. Snipers nest igen. Vi kommer typ vinna. Nej, okej. Okay. Ja, men det är ju den här som skjuter explosive rounds. Den skjuter ett burst av två explosive rounds när den har hoppvapen. Men nu utan hoppvapen så skjuter den feta jävla typ spikar. Två stycken. Vi fanns spetsad på väggen. Oj. Du, kolla, jag kommer döda han. Han är bort. Kolla nu, kolla nu. Kolla, han är så jävla nära på dig. Och jag har fucking SMG och han har den där jävla bursten. Åh oh, nej. Big oh no no. Han är där någonstans. Ja, han har blivit elad. Very epic. Nu kommer alla bakifrån. Jag har inte hittat ett dubbel. Men ska man klia sig när man springer och står en snubbe öppning? Yes! Time's almost up. Make that push! Nej, skämtar att han inte dog. Gunship, gunship, du skämtar med mig. Gunship, gunship. Nej, no way. No way. Åh oh, nej. Du, mitt aim och så tog jag dem ändå. Åh oh, nej. Good job, Black Ops.
Åh nej. Åh nej. Alltså yes. Alltså när du inte hittade. Kolla, kolla på de här nu. Om det är på C2. Jag tar båda de här, även fast mitt aim till flyger åt helvete nu snart. Okej, sista snubben här börjar mitt aim flyga åt helvete och stav ändå. Det var en kul. Det åkte på riktigt i en cirkel runt om det tre var. Jag måste verkligen byta streaks. Aj. Oj, fan vad rädd jag blev av de hela zombiesarna. Varför? När de låter så här som att de slår. Jag går ruthless, jag vet inte vad det är, men... Hur många kids är det, ruthless? Du, kan ju simma här, hallå? Det visste inte jag. Du är relentless, fan. 20 så. Okej, annars Tempest, jag tänker inte gå dit. Backstabbar de fan deluxe edition. Nej. Så var det bara för att de var flera. Jävla bygga. Här borta var det en robot nu. Okej, där. Då kan jag ta mitt gunship. Nej, jag hamnar på fel sida mappen. Hur fan ska jag kunna få en kill här? Jag vet vart de spawnar, så jag bara skjuter där. Här är en för snubbe försöker skjuta ner mig. Tack för kidsen, grabbar. Åh, oh, nej. Det kostar mäparen den jävla IMB'n. Han dog. Nej. Helvete vad jag var drövkörd. Ja, Hades är först. Hades och headshot, ingen bra kombo. Fan, det var ju najsare när de skulle skorta. Fan, spawn på sönder. Jag levlade på grund av att jag fick assister från dig. Det blev epic. Oj då. Nej, mitt aim var så fucking dåligt, nej! Nej! Och så var det bara för att jag hoppade också. Jag hoppade. Varför gjorde jag det? Varför? Why I jump? Very not good. Fan vilken lucky headshot från den snubben. Va, var det zombie som flög i moonstället? Det var det fan på den jävla loading-screenen. Jag måste fan gå och kolla. LOL. What the fuck? Oh! Hej då. Jag dog. Du, jag hör den här jävla chauffören ifrån Transit snacka. Säger en jävla radio. Jag käkade ägg förut. Det var därför det tog lite längre tid när jag gick på toa.
Nu så här ägg, scrambled eggs. Och då får jag ett liten jävla skorbit i käften nu. Nu kände jag det. Ej, de har fan lärt sig ändå. De har sett ut en sån jävla grej nu så jag är svårare att spawndrappa dem. Won't work against me though. Nej, men jag kommer fortfarande kunna göra det, men det var bra mycket svårare. Nej, jag dog. Hur fan kan jag döda den? Brukar man inte kunna springa igenom dem? Det brukar man väl. Ah, ja. Sånt är livet. Fan vad gej. Aj. Nej, en fucking hund. Skämtar jag? Alltså jag vill inte få... Vad bra den dog. Bra. Ja, nu är vi totalt rövkörd bara för att de sitter och campar fan där borta. Och så får inte jag springa. Nu, tack. Fan kan en robotjävel drunkna? Fan mycket distans. Och så, jag får bara massa hits nu. Jag kan aldrig döda någon. Ja, det är svårt för mig. Alltså, jag har en SMG som fan har sämsta recoilen i spelet och du kan inte döda mig på long range, du. Ja, alltså du, vad har han för vapen? Bakom mig! Nej! Ja, med fucking tempes också. Ja, då tänker jag inte gå den vägen. Och jag får inte springa igen. Nu får jag inte springa igen. Spring! Tack! Helvete, jag kommer få damp. Nej. Jag ser precis alltså, kom precis bakom dem med Scythe. Hur fan kunde det vara defeat? Om båda har vunnit två gånger. Hallå? Hur fan make this sense? Och så den där halva vägen. Vad är det för fel? Det ska ju fan bli lika nu med de jävla idioterna. Så kan det fan gå. Ja. Ja.